Men först alltså den brittiska dokumentärfilmen Israels soldater och ockupationens barn. The main mission of the IDF, of the Israel Defense Force, is to keep Israel alive. 20 years ago, it was on the battlefield, in Sinai, in the Golan Heights, everywhere in the Middle East. Now, it's in the territories, in Judea, Samaria, and in Gaza Strip. This is another way of fighting. För Israels armé har det nya sättet att slåss under de senaste 2 åren inneburit närstrid med tusentals civilpersoner på Västbanken och Gazaremsan. Ute på gatorna på dagen och in i deras hem på natten. Det är knappast den sortens krig som soldaterna tränats för. Någon preussisk disciplin råder inte bland de israeliska trupperna, men på slagfältet har de skaffat sig ett rykte. Striden och vapnen förlänas en upphöjd, närmast helig innebörd. Efter avslutad grundutbildning får varje soldat ett gevär i ena handen och Gamla testamentet i den andra. General Matan Vilnai är befälhavare över militärområde syd som också omfattar Gazaremsan. Framför klagomuren förbereder han de nya förbanden i Givati-brigaden på kommande svårigheter. Vilket i nuläget innebär att man kommer att tillbringa den mesta tiden i de ockuperade områdena med att bekämpa det palestinska upproret Intifadan, som sedan december 87 satt käppar i hjulet för den israeliska armén. Östra Jerusalem och Golanhöjden har formellt blivit införlivade med Israel, medan däremot Västbanken och Gazaremsan, vars gränser kallas för gröna linjen, fortfarande är ockuperade. 600 000 människor bor i Gazaremsan, i fallfärdiga städer och byar eller ihopträngda i stinkande flyktingläger. Överbefolkat, utarmat och otåligt väntande på förändringar. Vad har jag gjort, skriker barnen. Soldaten såg honom kasta en sten. Och stenar kan döda. I varje fall på gatorna gäller arméns uppdrag framför allt yngre män, kvinnor och barn. En alldaglig händelse som visar hur lättretade man är på båda sidor. We're trying to explain the mission by explaining everybody that it doesn't have to be a shame that sometimes he feels hatred or he wants to give vent to his feelings, yet he will serve the mission and himself and the military and the country by self-control. And remember the fact that whatever the political solution is in the future, probably we shall have to coexist with those people. So don't do anything to deepen the level of hatred.
يلا صوت خلاص يلا كل ما يعني ان شاء الله كل ما يعني. Ständigt förmanas soldaterna att inte trakassera folk eller använda våld i onödan och att inte förstöra egendom. Men en ockupation är ändå alltid en ockupation och ingen välkomnar armén. Det råder ingen brist på folk som är beredda att klaga på metoderna. Khalil El-Yassouri har förlorat 2 söner vid sammanstötningar med israeliska trupper. Han berättar att soldaterna efteråt kom och rev ner fotografier av sönerna. Being one picture and the soldier come when see the picture he move it out and Afadiya another one this fi Ahmed and that Basil and he moved the 2. I told them why you do same that. He said this is my business. These were pictures of... Don't talk anything, he told me. When you talk anything, I kill you. Major Yitzhak Levit var bataljonschef i armén. Han står åtalad för att ha gett order om misshandel av civilpersoner i Gaza. Levit förnekar inte att hans män slagit civilpersoner. I början av intifadan, säger han, fick vi klara order om att göra det. The general atmosphere was that we don't want to shoot them. And instead of doing it, we beat them. So your soldiers, when they caught demonstrators, they beat them? Yes. Trots att offret dog lyckades familjen förhindra en obduktion och Levit och hans 3 medåtalade anklagas för att ha tillfogat offret svåra fysiska skador. De åtalade kan inte erinra sig fallet i fråga. Det var så många den dagen. They remember that they were involved in hundreds of cases. The first 2 months were very, very difficult. Did you give them any specific orders? What part of the body they should avoid? Yes, of course. We emphasized to beat only in arms and legs, and to try at least not to beat them in head and stomach. That's more or less. Now when you say we emphasized, did you get orders from your commanders, from your senior officers, about that? Of course. The orders were very general. To beat without too much explanation. Rättegången mot Levit har väckt stor uppståndelse i Israel, där armén nästan är helgonförklarad. Och försvaret pläderar salvelsefullt att soldaterna bara lydde order. Those people that they gave the orders, they are not here today. And maybe they will never be here and they will never give any statement. Because they know the truth. But they are not true people. You don't think that the statements by a number of people, including yourself, to use force, might and beating or breaking arms and legs contributed to the confusion in the minds of some soldiers? I believe that what I said, not what I misquoted, that in coping with violence, the uniformed people, units, have to use force, including whatever is allowed by the law. When you confront with violence, there are clear-cut instructions. I supported them, I backed them today. Armén ser nu över sina metoder sedan flera fall av svår misshandel kommit till allmänhetens kännedom. Soldater som ska iväg och tjänstgöra på de ockuperade områdena får se en videoinspelning med några exempel på brutalitet. כתב טלוויזיה ידגיש תמונות אלה בדיווחו והאורחים בחדר החדשות יקרינו אותן חזור והקרן. Man har order om att inte bruka mer våld än nöden kräver. Samtidigt har det talats om att knäcka ben. I believe that today everybody, not only today, for many months already, all the commanders understand that this is not neither the language nor the spirit of the order to break bones, and it's very clear today. Why is it taking you so long, 22 months, to still be clear about these orders?
because the situation is changing all the time, and we are trying to learn from our own experience and to do better all the time. And to do better means to reduce the level of violence with the minimum of hurt or causing of damage. Armén anser numera att en partisk internationell press också kan vålla skada. Och särskilt tv-kameror, menar man, kan förvärra. Därför har på sistone antalet avspärrade områden ökat avsevärt. Och tv-kamerorna ser inte längre lika mycket. En fotostatkopia på en order om att ett område förklarats som avspärrat är allt som behövs för att stoppa massmedia, diplomater och vanliga medborgare. Arméns instruktionsvideo visar klart och tydligt hur soldaten på post ska bära sig åt. Helt nyligen kunde man till exempel hindra journalister från att ta sig till en palestinsk presskonferens i östra Jerusalem. I Gazaremsan har armén en annan metod för att spärra av området. Man stänger helt enkelt av vägen. Palestinierna måste numera ha ett magnetiskt identitetskort för att komma in i Israel. Men ofta tvingas de av sina egna, med hot om repressalier, att inte ha något. Och utan identitetskortet kan de inte ta sig till sina arbeten i Israel. Ute i Negevöknen tränar man intifada-bekämpning. Soldaterna får lära sig att försvara sig mot bensinbomber och att hantera olika specialvapen som inte brukar höra hemma på de vanliga krigsskådeplatserna. Mest kontroversiella är plastkulorna. Ammunition delas bara ut till de bästa skyttarna. Tillstånd ges till de soldater som på en 60-meters bana får 2 träffar på 2 skott. Men inget gevär träffar ju lika bra som på en skjutbana. They are supposed to be ready to shoot exactly like that, in the best preparation that they can have. But are you saying they're not allowed to shoot unless they're in that position? I'm not saying that. I'm saying that we test them and we authorize them in the best position, only by on the ground. And as far as I know, that's the way they are supposed to do it on the field. Yes? It's the same size shell with a plastic end. And less powder. Right. And what's the effect of the bullet when it hits somebody in the leg? The idea is to wound it, not to kill. But does it shatter inside the leg? I don't know. I don't think so. It's like a nail, you know, strong nail. Det är oklart vad som orsakade de här skadorna, men enligt olika uppgifter har över 100 barn under 16 år dödats sedan det palestinska upproret inleddes. They were in the school. While coming out of the school, there were confrontation with Israeli soldiers, so they began chasing them. So each one they arrested, they began beating him. He got broken hand, and he has a broken leg over here. They are the soldiers of the Intifada. They are those who participate in the first line. They are being called to attack the soldiers, so they are injured. And then they say that we cause injuries or casualties among children. It's like you murder your parents and then you ask for mercy because you became an orphan. Det är förstås inte bara den ena sidan som drabbas av förluster. Israelerna har fått svåra skador av stenar, knivar och bensinbomber. Den här dagen ska Shimon Navon gifta sig, 16 månader efter att hans jeep utsattes för ett bensinbombsanfall. Över 2000 israeler har sårats under intifadan, 19 har dött. Shimon råkade ut för ett bakhåll den sista dagen av sin reservtjänstgöring i de ockuperade områdena. Israels armé består till 2/3 av reservtrupper.
Så gott som varje månad anländer en ny grupp till de ockuperade områdena för att förstärka de reguljära förbanden. Detta innebär samtidigt en minskning av försvarsberedskapen gentemot huvudfienden Syrien. Överste löjtnant Doron Asaf går på som bataljonschef i den gamla staden Khan Yunis, där det finns ett flyktingläger. Besättningen i hans jeep har alla olika bakgrund och speglar de vitt skilda åsikter som finns i landet. Offer Acherov, invandrare från Ryssland, skulle kunna tänka sig att förhandla med vissa palestinier. Max Malka, orientalisk jude från Marocko, vill sätta hårt mot hårt, för det är som han säger det enda de förstår. Och Mike Lee, som kom från England för 17 år sedan och nu bor på en kibbutz, vet inte riktigt vad han ska tycka. Doron själv är född i Israel. Han vill tala med PLO och lämna tillbaka ockuperade områden i utbyte mot fred. Under tiden är han beredd att försvara arméns närvaro på gatorna. Speaking only as a battalion commander, it's not a local question. But I can give you my feeling that if we are out of the streets, it will be very hard to return to the streets. And that means that the local leaders, which are very, very cruel ones, will decide who lives and who dies. Max, תגיד להם שיביאו תלאים מיד. נו, מקס, קדימה. היי, המטפה! מעלב! Några av de bofasta i området tänker bränna ner trädet. Dorons patrull måste tvinga dem att hjälpa till att släcka eld. They were afraid to distinguish the fire in the tree, because they say that if they do it, they'll be stoned by their people, and their houses will be burned. So if we are there and we tell them, go and do that, that's our insurance policy. I've been told to do that. I've been forced. So a lot of things that are being done here, in civilian things, fire brigades, schools, hospitals. We are their cover. We've been told, we've been forced to do. We are not volunteers in doing so. So it's a kind of a game. بدهم يقصوها بالمرة عشان ما تجوش هاي النتفة ولا تقعدوا فيها. طول ما انتوا هنا انتوا رح تجيبوا المشاكل للأولاد. الدار هنا وهناك هذا الله ما بقوله. أولادنا صغار موتوهم من الغاز. وحالنا الله ما بقولها الحال. تسووا ولا حاجة؟ ولا بيسووا مشاكل. حياة الله. ما تجوش هنا ولا بيسووا مشاكل. لا تشموا لي يد عيسى زائم لو ولا حدا بيسوي مشاكل. لما بتكونوا هنا انتوا في مشاكل. خلص. أيوة. يلا. Med arabiska som modersmål är Max den som kommer lokalbefolkningen närmast, men samtidigt är han den minst kompromissvillige. לגרש פשוט לתפוס את כל אלה המסיתים הראשים, להוציא אותם ולהעיף אותם מהמדינה הזאת. זה הדרך היחידה. הם עצמם רוצים לחיות ורוצים לעבוד ורוצים להסתדר. עצם העובדה הם התקדמו ועבדו איתנו והכל בסדר. עד שבא אינתיפאדה היום, הילד אומר מה לעשות למבוגר. זה ילדים של ממשלת ישראל, חתמו כולם רוצים שלום קביל. כן, זה ילדים שלכם, זה ילדים של ערפאת. תראו, תגידו לכל הילדים האלה. וואלה, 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 بس ولا بدون حجاب يا اولاد بدون حجاب تعالوا هنا بدون حجاب تعالوا بدون حجاب. We are in a catch-22 situation, there's no doubt about it. I ask myself every day whether I'm there, what on earth am I doing here? You know, I mean, you can see the kibbutz, what a difference it is to Khan Yunis, let's say. You can see the difference of the people, the hatred, the squalor, the poverty. And I am having to act as a ruler and a soldier forcing myself on the population. And I think, what the hell am I doing here? That is the conflict, in fact, that I have when I serve in the territories. I really don't have any answer. I have an answer that I can justify my presence in these areas by saying that it's crucial to the security of Israel. On the other hand, I have an alternative, in inverted commas, that says, well, the security of Israel can be defended behind a barbed wire and minefields, and let's do that and leave them alone. En del föredrar att servera mat och arbeta i köket under sin reservtjänstgöring framför att ha patrulltjänst.
When I go out to the field, I feel a little bit tight. They tight my hands. I can't deal with the Arabs as I want. I'll go with guns to protect myself and to beat them, because this is the only way that they know. All the people that they throw the stones to put them in jail. All of them. But you've got first... No, except. All of them. The women, the children, the father, the brother, the sister, all of them. You could have thousands in jail. No, so they will finish. I think we have a basically deeper problem, that the Israeli army is not built to deal with this sort of situation. They've had riots in Syria, there's been riots in Jordan, and they've settled them quite quickly, yes. And the Egyptians recently have also settled, they just get a squad out and shoot, you see. But we don't belong to that area of the world where that is the way you do things. We pride ourselves as a Western-style democracy in which those sort of methods don't work. Therefore, I feel we are losing the battle in the Intifada. Men det finns också en person i Dorons grupp som inte alls gör sin tjänstgöring den här gången. Kapten Boaz Ben Yehuda är förskolelärare och vapenvägrare. I can tell you that as a human being working with children, I feel that I cannot go and serve in Gaza or in another place and fighting against children or against civilians. For me, it's something that I cannot live with it. Boaz har hittills klarat sig från problem med armén och fängelsestraff tack vare sin förstående chef. Men Doron känner sig kluven i sina lojaliteter. I have empathy with these people, but I don't think they're right, because I believe that we haven't got that luxury to get the political views into the army service, because we are only 4 million against 100 million, and there will be a definite end if we start doing refuseniks business in the army. There will be no end to it. There is a democracy on one side of the Green Line for Israelis, and there is a kind of South African regime for the Palestinians on the other side of the Green Line. And Israel in the last decade has shown diminishing signs of willingness to go into a peace process and actually establish the occupation as part of its social structure. And I refuse to take part in this. Because it's a small portion, it's very simple to deal with this. And it's a small portion because most of the population of Israel understand the main issue is the existence of Israel in the Middle East. When you are looking on the TV and you are seeing our soldier equipped with a weapon and all that, and on the other side you can see the kid with a stone, you can start to think that the kid is David the hero and we are Goliath, you know, big, huge. But this is not the real truth. The real truth is that basically we are David, the hero within the Middle East, and we are surrounded by Goliath. Den lilla men växande oppositionen mot Israels ockupationsstyrkor är splittrad i fråga om vilken Goliat regeringen borde tala med. Men den är enad när det gäller oron för hur ockupationen kommer att skada landet. I cannot believe that the long-term effect will not be a brutalization of Israeli society. I can't believe that young people can go into territories and behave in this very arbitrary way towards the civilian population, stop cars and take identity cards and everything, and then go back into civil life in Israel and not bring this behavior into their daily life. Alex, boleh kan, אתה חייל,
עזר, אתה מפקד, בוא מיד לכאן. תעצור אותו, הוא מתפרע. I kadetternas ledarutbildning ingår bland annat rollspel. Alex spelar en soldat som tappar besinningen vid åsynen av sina sårade kamrater och vill använda sitt gevär för att hämnas. Esre spelar officeren vars uppgift är att hejda vreden och skola soldaterna i arméns instruktioner om normer och omdömesförmåga. Since the situation is very delicate and you can't use the weapons and ammunition as you may use them in time of war, there is a lot of space for discretion. You have to go in a path in the Kasbah of Nablus, and you see in a distance of 80 meters, you see somebody on the roof with a big block, with a big stone, and you know that if you continue your mission, being below him, under him, he may kill you. But now it does not endanger your life. If you shout on him, he will escape and maybe he will be in another place when you can't see him. Or if you shoot him, it did not endanger you at that time, so you didn't keep the rule or the order. You have to use your discretion to know what to do. I don't want to give now the solution because it's according to the discretion of the commander. אבל בכל מקרה אני לא צריך חשוד של כל אחד מהחוליות שמזהה. Efter 2 år av palestinskt uppror flyttas nu tyngdpunkten från konfrontation på gatunivå. Arméns underrättelsetjänst har utvecklat allt mer avancerade metoder för att bekämpa fienden. We call them the enemy. That's the name they're given because that's what fits in with our military task. But I don't attach any personal feeling to that. It makes me feel, in a way, sorry for the people involved. But as I say, usually we find the right man, and usually we're being intrusive in order to make sure he won't evade us. And usually we are told by their investigators that they submit knowledge that's very important. Den här natten letar de efter en speciell person, en viss Avad Mohammed Ismail Ahmed, 20 år gammal. اسماعيل يا حبيبي ما اعرفوش. اسماعيل مين اسماعيل محمود احمد. حسين. ها حسين محمود. لا حسين احمد. حسين احمد. ما سكر الباب. The level of violence, level of aggression that we come across on the street is much less than it was since December, since the beginning of the Intifada. So you think the army is getting the upper hand? Personally, I think so. I think that's the feeling. That's the feeling of the men at the moment. Even though it still remains very, very frustrating during the day, it still remains, as it were, without fruit, because during the day it clashes without any victory. But I think that on the whole, the army is beginning to believe that we are the ones who are holding the upper hand. We are showing our presence, and they are crumbling under the pressure. Every military situation, the basic thing is to know what is going on, which this is intelligence, and it's very important. And I believe that our system now is better system than it was a year ago. A huge part of the action is good intelligence. Kartläggning och kontroll av allt som sker på de ockuperade områdena är nyckeln till arméns framgång. Att övervaka och förekomma istället för att agera offensivt. Tack vare den noggranna kontrollen fastnar ännu en misstänkt i nätet. Över 9 000 palestinier sitter nu i fängelse. Av dem hålls cirka 2 000 fängslade utan rättegång med hjälp av särskilda interneringslagar och cirka 3 000 avtjänar straff.
Resten håller på att förhöras eller får sina fall prövade av militärdomstolarna. Israel har tagit över de lagar och den rättegångsordning som gällde för områdena under det brittiska mandatet och som alltjämt var i kraft under Jordaniens och Egyptens styre. From the last December 1987 we have a different situation in the area, but every decision is checked whether it's legal according to the local law, according to the international law, and being reviewed by the High Court of Justice. And I don't know another system that can give more confidence to the population that the authorities, although they use very strong and other measures, that they do what they are entitled to do. Samtidigt som alltså andra juridiska regler får fortsätta att gälla i de ockuperade områdena går Israel faktiskt med på att palestinier får överklaga till högsta domstolen i Jerusalem. I fånglägret på stranden i Gaza ställer de intagna upp sig på rad för att få träffa sina advokater. De inledande rättegångsförhandlingarna kan vara ända upp till 2 år, men frigivning mot borgen förekommer. Ironiskt nog är en av försvarsadvokaterna själv fri mot borgen. Han är anklagad för att ha hjälpt till med att finansiera olagliga organisationer. I believe there is no justice in military court. Because I am nearly 21 years after the war, after 1967 until now, I didn't win more than 4 or 5 fights within 21 years. You haven't won more than 4 or 5 cases? I didn't win. Årige Majid El-Sousi har erkänt att han kastat 2 bensinbomber fyllda med spik och glasskärvor mot en arméjeep. Han har också erkänt att han kastat sten på israeliska bilar. Domarens sammanfattning och domen 3 års fängelse och ytterligare 3 år villkorligt översätts till arabiska för den åtalade och åhörarna. خلق حصل المادة 53 ألف 3 للأمر بشأن تعليمات الأمن 1970 לכך שבחודש נובמבר 1987 ייצר בקבוק תבערה נוסף. بذلك أنه في شهر 11 חיי אדם. ولأسفنا أنه Allvarligare brott som mord på israeler eller mord på palestinier som samarbetat med israelerna kan resultera i ytterligare påföljder som till exempel sprängning av palestinska hus. Den här sortens avskräckningsmedel var tillåtna enligt de gamla mandatbestämmelserna. Nu är det förbjudet enligt Genèvekonventionen av 2 skäl, såsom varande förstörelse av egendom och såsom kollektiv bestraffning. Speaking about demolishing of houses, it was discussed by our High Court of Justice in so many cases. The High Court of Justice decided that it's not a collective punishment, but you have to understand that we face a very serious situation of riots, of murders, of disturbances to the public order. Thousands and thousands of families, Israelis and Palestinians, and I speak especially about Palestinians, are suffering from the situation. People are going and murder without any reason Palestinians just because they suspect them to be collaborators or because of other reasons. It's our duty, according to the international law, to bring back the public order, and we have to use legal measures for it. Intifadan har sin egen rättegångsordning. De här tillhör Shabab, gäng med maskerade ungdomar som skipar rättvisa på sitt eget sätt. De är ute efter andra palestinier som är misstänkta för att samarbeta med israelerna. Now we begin to see people, Palestinians, that they are tired of their people pushing them to do something against us. And according to the history of the Palestinians, you know, the riots of 36, 39 was stopped by their own people.
beginning to kill each other and all this. Israeli government is spreading out disinforming events, spreading away of disinformation, distortion in the West, because they portray the Palestinians as criminals, as thugs, and the collaborators who are being killed are really collaborators. You don't think that the Intifada is turning in on itself and acting against itself rather than against the Israelis? I think this is the assessment of many Israelis, the assessment of wishful Israeli thinkers. Var fjärde palestinier som dör nu är offer för våldet mot det egna folket. Actually, it's a very effective way because the civilians are not afraid of the army. They know that the army catch people, brings them to justice, but there's no mercy from their side, from the guys with the hooded faces. And it's easy to understand who terrifies them more, the army or their side. Ibland är det svårt att veta vem som är på vems sida. De här palestinierna har beväpnats av den israeliska armén och används i gemensamma operationer för att gripa andra palestinier som motarbetar armén. En taktik lika gammal som kriget självt. War is ugly. The measures we use are ugly. We don't like to use them. Sometimes it costs us a lot of problems, internal problems. But this is the only way we can deal with the situation. Can you legally, or can you just from a legal point of view, understand the aspirations of the Palestinians? It's a political question rather than a legal question. And as a soldier, I don't deal with politics. De som sysslar med politik är djupt splittrade. Och regeringens planer på allmänna val i de ockuperade områdena har inte hälsats med någon större entusiasm bland palestinierna. A pattern how to move from the present situation to a permanent peace by two phases. And in the first phase, to give the Palestinians self-rule to run their daily life is something that no Arab country like Jordan or Egypt offered to them when they were in power in occupation of this territory. But can there be a settlement, though, without talking eventually to the PLO and to those Palestinians that you've deported from the territories? The partner that we seek to talk to are representation of the Palestinians who reside in the territories. We believe that the best way how to bring it about is by having free, democratic, secret elections that they'll choose from themselves, by themselves. För soldaterna är det en klen tröst att få höra samma gamla budskap igen. It's not frustrating to do your work, to do this police work, because it's essential. But it's frustrating that it's taking that much time. We are supposed to give time for the politicians from either side to get to business. And I'm sure that if the talks will start, there will be no need so many soldiers there. So that's what's frustrating, that we are there again and nothing's starting. Verkliga förhandlingar tycks mer avlägsna än någonsin. Armén kanske kan hålla ställningarna, men till och med den inser att uppdraget inte kan utföras på slagfältet. I can't believe that in this century there is any place in the world that you can beat someone, some nation, militarily. This century, it's not only military forces. It's not 200-300 years ago, you know, the policy of gunboats. It's another story now. And the world now is much more complicated. And there is no military solution anywhere in the world. Nowhere. And no military solution and I believe that also here, but on the other hand, we as a military force have a military mission to achieve, and we can do it. Jerusalem,
Så har intifadans, det palestinska upprorets, 3:e år börjat. Och filmens verklighet fortsätter. Dag för dag, timme efter timme. Och här i Jerusalem finns inte ens skenet av lugn. Det är våld, det är hat och det är ofta tårgas i luften. Kanske försöker fortfarande många här i Israel förtränga vad som sker där ute i områdena. Som man här säger i ett försök till neutral omskrivning. Men i längden kan ingen stå utanför. Varken soldaterna själva, deras barn, deras föräldrar, deras grannar, deras vänner. Alla finns de där, direkt eller indirekt, bakom uniformerna och kravallhjälmarna. Och en som definitivt inte kan stå utanför intifadan är den som har till uppgift att rapportera om den. Bevittna den. Varje dag stå där mellan ockupanterna och de ockuperade. Och just där hittar vi Cordelia Edvardsson, som dels lever sitt liv här i Jerusalem, vars son har gjort och fortfarande periodvis gör värnplikt i Israels armé, men som dels också är korrespondent för Svenska Dagbladet, som ingående där skildrat intifadan och ofta sina tankar och känslor inför mötet med den. Det är de som i offentligheten, de här unga pojkarna, 18-19 år, får bära runt huvudet för en politik som bestäms av de som sitter bakom skrivborden och bestämmer politiken. Va? Vad jag såg av filmen, så faktiskt filmen inser detta också. Men jag blir alldeles glödande rasande, för jag känner mina vänners barn. Jag vet hur svårt det är för dem och så vidare. Va? Jag menar en 18-19-åring i en sån här situation. Och utåt är det de som bär runt huvudet. Men det är de här bakom skrivborden, politikerna, som borde hängas. Ja, det kanske var lite för mycket sagt. Har de något alternativ, något annat alternativ än att göra det de beordras göra? Du vet, det är också så oerhört svårt därför att orderna är så oklara. Har varit i varje fall så länge så oklara. Och det har ljugits så mycket kring dessa order. Va? Det har sagts, nej, det är klart att så fort någon har blivit tillfångatagen och så ska inte frågan om att slå dem och bryta armar och ben. Vilket är fullständigt nonsens. För du kan först bryta armar och ben på folk när du har dem försvarslös i ditt våld, va? Det är först då du kan överhuvudtaget göra det. Så detta kan man då beteckna som en klart illegal order. Men hur ska en 18-19-åring veta att detta är en klart illegal order? Va? Det krävs en jävla massa. Och sen hela den frågan naturligtvis att vägra, att inte vägra. Den är oerhört komplicerad som jag ser det. För att fortfarande så är Israel en demokrati inom 67 års gränser. Givetvis inte inom de ockuperade områden. Inget land, ockupation och demokrati är oförenliga för vilket land som helst. Men inom Israel, och har bestämt sig för den här politiken. Om de skulle vägra nu då den dagen som de här områden ska utrymmas och några nationalromantiska och nationalreligiösa ungdomar skulle säga, nej men jag kan inte lyfta ut de här bosättarna, det går emot mitt samvete, va? Så skulle de ju också kunna resonera på det sättet. Så att jag tycker att det är en svår fråga. Intifadan, det palestinska upproret, är det som sedan 2 år helt dominerar Cordelia Edvardssons journalistiska liv. Och resorna i taxi ut på de ockuperade områdena genom det ofta bedrägligt lugna landskapet för att se och lära, de är täta. Jag är väldigt mycket den typen som måste lukta och känna och höra och se själva de små detaljerna. Så därför går jag ut väldigt ofta. Även om jag inte alls
skriva om det varje gång. Va? Men det ger mig en fond. Det ger mig... Sen när jag skriver så har jag en fond av upplevelser i bakhuvudet så att säga. Vi följer med Cordelia att besöka en av de många palestinier som inte fått tillstånd av israelerna att leva på Västbanken trots att de är födda och uppväxta där. Hej. Ja, det är bra. Hur är det med dig? Jo då, hopp om livet. Bishara Khayal, kristen palestinier som bott i Sverige och talar svenska, han hör till dem. Han har sitt hem och sin utkomst här. Hans familj får bo här, men inte Bishara. Jo, titta här. Ja. Det är nästan på dagen 2 år sedan som det här jobbet om dig och din familj var i Svenska Dagbladet. Ja. När vi alltså började tala om det här att du försöker få tillstånd att leva permanent här. Ja, just det. Ja. Med din familj. Ja. Och sen har det ju varit många turer. Alltså, du har ju i själva verket hållit på mycket längre. Va? När jag mötte dig då höll du på i hur många år? I 8 år sedan. I 8 år sedan. Och så hade du ställt hur många ansökningar? Ungefär 13 ansökningar. Det har varit massor med påtryckningar just i ditt fall också från Sverige. Jag vet att utrikesministern har tagit upp det och så vidare. Men tror du att nu under intifadan, du vet, när allting bara gör svårare och svårare för palestinierna, är det sannolikt att du kommer att få det då? När alla andra bara får nej på allting? Jag tror, om jag håller på och frågar hela tiden och letar efter, jag tror jag kommer att få det i slutet. Ja, inshallah. Inshallah, jag hoppas det. Jag hoppas det. Ja, det har vi. Jordbruksland, vi har det. Där borta vi har två stycken olivträd. Olivträd. Du är inte rädd att de plötsligen bara kastar ut det en dag? Jo, det kan hända alltså, men jag är inte rädd alls. Om de gör det så åter jag kommer tillbaks igen hit direkt efteråt, 1 vecka eller 2 veckor senare, och försöker igen. Jag har ingenstans att gå. Min fru, mina barn, hela släktingar, de bor här. Och jag vill helt enkelt leva här tillsammans med dem. Jag tror att jag är alldeles särskilt känsligt för förödmjukelse, va? Alltså att man kan göra nästan vad som helst. Alltså att jag paradoxalt nog kanske reagerar mindre för ett dödat barn, för ett vårdaskott dödat barn, än en förödmjukad vuxen eller så. Jo, jag tror att det har med det att göra. Att jag har lärt mig så in i märgen vad förödmjukelse betyder och hur det känns. Och att det får man aldrig göra. Du får göra vad som helst mot mig. Och jag kommer alltså att förlåta dig, eller inte förlåta dig, men i alla fall. Men förödmjuka människor, det kan hända att det har med mitt förflutna att göra. Och det händer bevars rätt mycket och rätt ofta. Och det är den enda oförlåtliga synden i min bok. Och det är det du ibland möter här, förödmjukelse? Väldigt ofta, ja. Väldigt ofta. Och det finns ingenting som upprör mig så mycket. Därför att det kan du ju bara göra när du först har berövat människor deras mänskliga ansikte, va? De är inte människor som du och jag. Men någonting annat, någon lägre sort, va? Och då kan du förödmjuka dem. Och det går i stort som i smått. Alltså min sons då flickvän, en liten späd jemenitiska, bevittnade en kväll när några stora busar, alltså du vet, marockanska judar tror jag, unga pojkar alltså, förmykade en gammal kvinna, en arabisk gammal kvinna som satt och sålde någon frukt. Och hon, den här spädda lilla sak då, alltså gav sig på dem och sa: har ni inte tänkt på att det här kunde vara precis er egen mormor eller farmor, va? Hon är likadan klädd och hon pratar likadan, för det gjorde hon nämligen. Och skulle ni uppträda så mot henne, va?
Och de droppade av så här litet plötsligen. Va? Det hade de nämligen inte tänkt på. De såg henne som den här arabkvinnan. Va? Tror du det är viktigt för att visa ett sorts civilkurage, att det är viktigt för israeler att kanske börja visa den här typen, att reagera på det här sättet? Ja, men många gör ju det, va? Många gör ju det. Men du vet, efter 20 års ockupation, så de här som är ute där nu, de är ju födda med ockupationen, va? De har ju aldrig upplevt någonting annat, de många soldaterna. Så det är svårt för dem att se den mänskliga värdigheten hos de här människorna. Det får man lära dem nämligen. Even I think if I know Swedish language and I translate some of your stories, you wouldn't get in them for a moment. I'm sure they will be censored. No. They will be censored. Sure they will. Cordelia sammanför oss med Zayed Abu Zayad, palestinsk journalist, på en gång kollega och reportageämne, ofta censurerad av israelerna för texter som ostraffat kan tryckas i hebreiska tidningar och i Svenska Dagbladet. Här fortsätter diskussionen om den israeliska armén. I noticed that these young soldiers, they are much worse than, for example, the reserve soldiers. Because when there is a reserve soldier from the Israelis, he could be from the peace camp and he could be from the right wing. So they are not all the same. You may find some soldiers from the reserve with whom you can't talk or you can't communicate. But with this regular army, the young soldiers, there's no way. You can't talk to them. They don't even give you the chance to talk. And I noticed recently that they are pulling out the reserve soldiers, and they are mainly pushing inside the occupied territories this regular young soldiers, which are terrible. It's not the young soldiers who are the main problem, it's the politicians, and it is the situation, it is the occupation as such. Yes, the main problem is the occupation. If you put an end to the occupation, then you will put an end to all the repression which we are suffering in the occupied territories. But again, we should not deny the fact that there are some soldiers who refuse to come and serve in the occupied territories, whom their number now is around 90 Israeli soldiers, who prefer to sit in jails inside Israel rather come and serve in the occupied territories. And I think it is the time for the peace camp in Israel to support these soldiers and to support the movement of refusing to serve in the occupied territories, because this could be a very important tool and a very important instrument to press the politicians and to make the politicians take the needed and the demanded political decision. But as long as the politicians are in a relaxed situation and the army is doing the dirty job for the politicians who care only about their careers, then this situation can continue for a long time. But it's a principle, you see. I mean, so many from the peace movement here, no, from Shalom עכשיו, from Peace Now, they would argue with you. They would say, no, we are going to serve because it's still a democracy. Also, we are the ones who can see what is going on there then and report it and so on. This was only an excuse to justify why they come and serve. You know, I met one of the leaders of Peace Now. I don't want to mention his name. He's a good friend of mine. He's a university professor. And I met him guarding Palestinian prisoners in Katsiad detention camp in the heart of the desert, where inside that detention camp there is tens of university professors. And imagine that in this detention camp there are Palestinian university professors jailed according to administrative detention, and this professor from the Hebrew University is in uniform, carrying a gun and guarding them. So this is a very paradoxical situation. Yes. I think it's the time to be brave and not to say nice things to convince ourselves that we are doing the good thing, but to come out honest and say we must stop this occupation. Now, this occupation cannot stop unless everybody stands against the occupation. It is in the interest of the Israeli people, it is in the interest of the Palestinian people to put an end to this occupation. And therefore, we should not say that if I don't go to territories, then extremists and fascists will go to territories and they will be much worse than me. I can be nicer than. The fact that any Israeli, whatever are his political views, whatever he belongs to any camp, peace or not peace camp, when he is inside uniform,
when he is face to face with the Palestinian youngsters, he acts as an occupying soldier. He has no time even to think. He will react, he will respond immediately as any other soldier. No, there are also different ways to do things. But I agree with you. I mean, I think the only point where we differ is that I still believe that the Israelis can stop the occupation by democratic means and not by some, it's not time yet, I suppose, for a civil revolt or whatever you want to call it, you know. I nyårshelgen undertrycktes en stor fredsdemonstration i Jerusalem. Tusentals människor som kommit för att bilda en mänsklig kedja runt den gamla stadsmuren attackerades med gummikulor, tårgas och vattenkanoner. Världen var upptagen med annat och nyheten kom en smula i skymundan. I och med att det här nu har försvunnit ur blickfältet väldigt mycket, va? Så kan det leda till en otålighet hos de här mer radikala grupperna som kommer att trappa upp hela den här konflikten då. Och det är klart det känns så hemskt för att vi var så nära. Ja? Vi var så nära att någonting skulle hända här verkligen. Men ingen har tid för det nu för att alla är helt uppe i någonting annat. Ja. Och vi är tillbaka där vi började. Om inte värre.